Välkomna ska ni vara till uppföljningen av det nya kommunikationsprojektet som Kenneth lanserade för några år sedan. Vi ska titta lite grann vad som har hänt. Det var alltså ett projekt där man väljer att skicka meddelanden med brevduvor. Och det här var ett pilotprojekt och nu ska vi titta lite grann. Vi ser här att vi har fått tillökning här med en hel del nya duvor som har kommit till här. Och det beror på att man har etablerat sig här och det finns en harmoni. Det är ett gott arbetslag och det är många som har träffats på jobbet. Och då har det blivit fler duvor. Och det finns en arbetsglädje här och det kan man se också att alla är ivriga att få komma iväg. Och projektet har så här långt gått väldigt bra. Vi har flera, vi har till exempel Astrid här, du ser. Hon har ett ganska viktigt jobb idag där hon ska flyga hela vägen över älven med ett litet brev. Ända bort till... Ja, det är någonstans, om det är bort mot Redbergsplatsen kan vara dit hon ska flyga idag. Men vi har många uppdrag så att de är ivriga och de har precis fått frukost här. Här har vi en toppavdelning där vi har två stycken duvor som har... De var ute igår och gjorde två långflygningar så att... De vilar idag, de har en ledig dag. Vi ska titta lite grann också på det som inte har gått så bra. För det finns de exemplen också. Vi ska se här, vi ska gå en liten bit. Jag kan titta på omgivningen. Det finns en tupp här också som vi har tagit in. Och nu är den tyst, men den... Här har vi alltså... Där har vi där vi var alldeles nyss. Men sen så har vi också de här kvarteren där det inte har blivit riktigt lika bra utveckling. Och vi kan börja här och titta. Här har det faktiskt varit så att man fick inte igång ett fungerande samarbete på den här avdelningen. Och det har gjorts en hel del försök med teambuilding. Men till sist så var Kenneth tvungen att stänga avdelningen. Och det här spred sig. Det var en väldigt intensiv period och det här spred sig till andra enheter. Och man vet inte än idag om det var här det började. För här ser man också att det har... För här hade man väldigt stora problem. Men man gjorde så att man särade på duvorna och alla fick en individuell coachning. Men en sån här kultur som har utvecklats sitter i väggarna och det var inte mycket annat att göra än att stänga ner. Så vi har två avdelningar där vi inte har lyckats och de är idag nedstängda, men vi har fått en väldig effekt i och med den omorganisationen. Så har vi idag en fungerande verksamhet och det finns projektmedel för ytterligare ett år och att vi hoppas att det här ska få fortgå, för det är en trevlig kommunikationsmetod. Och ett absolut att det kan ersätta Twitter och Instagram och allt det nya som har kommit. Där faktiskt väldigt många känner att det blir för mycket. Här skriver man ett brev och vem som helst kan kontakta verksamheten för att använda de tjänster som alternativa kommunikationsmetoder som vi erbjuder
i det här projektet. Då tackar vi för oss idag. Tack så mycket.